Donald supported the invasion. Traditionella opinionsundersökningar ger en fingervisning hur väljarna tycker och tänker, men det duger inte för den som vill bli president. Hillary Clinton har sedan hon valdes som demokraternas kandidat haft hjälp av företaget Civis för att kartlägga väljare och deras aktiviteter på bland annat sociala medier. Att som en del företag mäta och konstatera att Donald Trump är en procentenhet bakom Clinton är helt irrelevant, skriver Computer Worlds analytiker Sharon Meschlis och förklarar att det handlar om en nationell undersökning, medan alla vet att det som verkligen räknas är hur läget är i enskilda valkretsar och delstater. Hon påminner om Al Gore, för trots att kandidat Gore fick flest antal röster förlorade han ändå valet 2000. Företag som Civis, vilka Clinton-kampanjen betalar, har gjort sig kända för sitt nya sätt att mäta den amerikanska befolkningens åsikter. Förutom sociala medier är tidningsprenumerationer, studieskulder, valhistorik och civilstånd parametrar som läggs i deras databas över USAs omkring 220 miljoner röstberättigade. Under Obama-kampanjen 2012 sparade Civis-metoden 20 miljoner dollar åt presidenten genom att gå tvärt emot de vanliga opinionsundersökningarna som sa att Obama höll på att tappa delstaten Michigan. Algoritmerna fick sedan rätt i utgången av hela valet. Barack Obama vann med exakt de 126 elektorer som Civis förutspått.